If you ever leave me, baby, leave some morphine at my door. 'Cause it would take a whole lot of medication to realize what we used to have, we don't have it anymore. Frida, jag tycker att du strålar. Jag tror på dig. Det här handlar om att utvecklas. Och det här framträdandet är inte perfekt rakt igenom. Men du har verkligen potentialen. Jag är glad att du får den här extra chansen. Mm. Tack. Mm. Där är det läskiga med den här tävlingen. Och det är live och direktsändning. Och du kändes det inte så bra, eller? Riktigt uppriktigt nu. Nej, det var nerven. För det övergick i skrik ibland nästan. Och det är nervositetstecken, är inte det? Ja, det är absolut ett nervositetstecken. För när man är väldigt, väldigt, väldigt nervös, då hindrar det andningen och stämbanden att jobba. Så jag menar, så att lyckas då under de förutsättningarna som jag har idag, våra wildcards, är ju helt fantastiskt. För jag tror också på dig. Jag tycker din klang, din timbre, för att använda det franska ordet för det timbre, för uttalet, är fantastiskt. Jag tycker du lyser. Ja. Ni har redan använt hen istället för hem, så att det är bara att uttala hur du vill. Det är bara att uttala hur du vill. Eller? Ja, jag tänkte...